Hallå där, välkomna till vår studio på Globe Hotel, den här studion som heter The Flodins. Och då säger vi välkomna till The Flodins. Tack så mycket. Tack så mycket. Det är Niklas och det är Micke Flodin, det är far och son. Och vi har varit här nu på Globe Hotel, hur många gånger tror ni att vi har suttit här? 10? Ja, minst 10 tror jag. Jag tror det här är 17:e gången. Oj, ja, det trodde jag inte. Och det ja. Som har framkommit av all den här tiden vi har suttit här, det är massor med tips. Mm. Och det tycker jag är väldigt trevligt. Vi har haft väldigt roligt, men det har inte gått så bra. Kan du utveckla det, Micke? Ja, jag skulle vilja avveckla det snarare. Ska vara helt ärlig. Ja. Nej, men vi kan ju sammanfattningsvis säga att vi är ju sämst på tippa. Ja. Vi har ju inte haft många rätt. Nej. Ibland har vi fått in någon match kanske, men sen hade vi dessutom den goda smaken och det enda laget vi har sågat och namngett och verkligen talat om hur dåliga vi tyckte de var, vilket de i och för sig var den matchen, de gick ju upp, det var ju Troja. De vann. Ja, så att, det säger något om oss. Ja, verkligen. Alltså, jag är ju läktarexpert, så jag är väl ursäktad, men det är värre för er. Ja. Ja, Niklas, vad har du för svar? Du har inte fått tippa alla gånger som du har velat heller. Nej, exakt. Men nej, det finns nog inget försvar. Utan det är liksom tillbaka in i verkstaden. Mm. Se över sina liksom, hockeykunskaper och sen komma tillbaka nästa säsong. Ja. För att... Om vi får. Ja, exakt. Jag antar att ni har kommit hit utav någon anledning. Att det har varit ganska trevligt att sitta och snacka av sig lite. Absolut. Men därmed så tycker jag att hockeysäsongen i stort är ju katastrof. Ja. När det inte är liksom publik på, på matcherna. Skittråkigt. Det är kanske där vi gick bom då i våra tips. Vi är ju vana att tippa matcher med liksom fullt publiktryck och det. Vi kanske inte riktigt hade med det. Nej, det hade vi inte. Nej, den detaljen får vi kanske kolla över till nästa. Om det stämmer bättre nästa säsong. Vi får väl se hur det blir med den saken helt enkelt. Om vi ska köra några mer studios. Vi vet ju att det finns faktiskt några nördar där som tittar på oss. Och tycker det är jättekul. Så att förhoppningsvis är vi tillbaks nästa säsong. Men innan vi lägger ner för idag så ska vi gå igenom lite saker. Jag tycker faktiskt vi kan hastigt titta igenom tabellerna. Om vi börjar med grundserierna så är det ju så att de bästa lagen i varje grundserie, ettorna här, då är det bara ett lag av dem som har gick upp till kvalserien. Vad säger du, Niklas? Ja, exakt. Och de gick ju dessutom hela vägen i Trojan som du tänker på då. Det man kan säga först när man tittar på alla grundserier att det är ju ganska väntade lag. Vi som har lite extra kärlek för östra serien kan väl säga att Hanviken sticker väl ut lite där. Ja. Att de tog en allettan plats. Och sen gjorde ju Boden också ett avtryck på alla och liksom vann väl mer eller mindre allting. De gick ju inte så bra sen, det kommer väl till sen, men det var de som vann grundserien och vann kvalserien, så de är ju... Och man ser de fyra lagen som då gick, vi kan ta det när vi kommer till alletterna här. Men som sagt, inga stora sensationer i någon av de här serierna, vad säger du, Micke? Nej, alltså jag är för dåligt påläst när det gäller de övriga scenerna. Östra, absolut inga överraskningar. Ja, men du säger, skulle inte Vallentuna ha tagit Hanvikens plats egentligen? Ja, då tänker du på att de har namnkunniga i lag. Ja, kanske, men alltså så mycket bättre lag hade de inte ändå tycker jag. Så att, okej då, kanske. Nej, men nu, vi ska ju naturligtvis ge cred till Hanviken. Ja, det tycker jag. Och någonting som jag tycker var roligt där, det var ju att han, Felix Liljegren, deras veteran får man nästan säga numera, var den bästa målskytten i hela grundserien, vad jag vet. Mm, bra. Det är en jäkla massa mål. Alltså. Det är bra. Ja. Han belönade väl dessutom med någon match i Allsvenskan också, tror jag. Men ja. Västervik var väl han i röst. Där har jag sämre koll, måste jag erkänna, men... kul för honom. Vi får väl se om han blir kvar i Hanviken. Han som sagt har ju varit tänkt sluta tidigare och så vidare.
Det får vi se. Ja, nej, men det var väl det då. Då går vi till alletterna. Och där då ser vi, härifrån skulle vi ha lag till kvalserien. Och det som jag ser direkt då, det är ju att Mariestad fick ta långa vägen till kvalserien. Eller hur? Och att Karlskrona failade. Sen i den norra serien så var ju, titta på poängen där, Boden var ju överlägsna. Och tog sig inte till kvalserien. Det är lite remarkabelt faktiskt. Men där ser man ju också hur, alltså hur små marginaler det är och hur jämnt det är mellan de här lagen. Du är inne på att Mariestad får ta den långa vägen, och det är ju de som sedermera slår ut Boden. Ja. Så att det är liksom att ett lag som kommer sjua i östra, eller östra, förlåt, södra, då slår ut ettan i norra. Det är ju en, även om det är små marginaler, så är det en, förmodligen säsongens skräll skulle jag säga. Ja, om man tittar på poängskörden. Boden tog 47 poäng i allettan och Mariestad tog 24. Ja, det är viss skillnad. Ja, jag menar, tala om late bloomers. De fick verkligen igång maskinen där till play-in eller vad det nu, play-off heter det väl. Vi har varit inne på det tidigare avsnitt, det här upplägget som är med att liksom det lägre rankade laget börjar på hemmaplan. Det är ju återigen som upplagt för en skräll, för att alla de här lagen är ju bra. Och då får börja på hemmaplan. Jag menar, vinner man den, då har man ju ett magiskt läge att faktiskt gå vidare. Vad säger vi om Östras Visby då? Man en åttonde plats där i allettan, och så fick man möta, vilka var det? Nybro var det, de Forshaga va? Ja, var det Forshaga, ja. Ja, jag tror det. Så att det var tufft. Jag vet inte vad vi ska säga om deras säsong. Den har ju inte varit dålig, men den har inte varit så här. Nej, men det känns ju lite som att de senaste åren har ju växt fram som ett slutspelslag. Ja. Och det underströks väl verkligen den här säsongen. De imponerar ju inte med en åttonde plats i södra. Även om det är väldigt jämnt mellan lagen där. Egentligen från nionde plats upp till femte. Men när det varit de viktigaste matcherna på säsongen så levererade de ju. Och spelade ju riktigt bra. Ja. Så är det. Någon mer kommentar tycker du, Micke? Nej, jag har inget. Nej. Vi kan ju faktiskt kosta på oss, för nu har vi ändå berömt dem, att säga att Hanviken gör ju en superprestation, att de går till allettan. Men 7 poäng är ju lite för dåligt, tycker jag. Jag tittar ju en hel del på dem, och de gjorde ju väldigt många jämna matcher. Ja. Men får man inte fler poäng i skolan, ja, då är det ju något som fattas. Det är ju att det tappar matcherna med en puck eller något sånt där hela tiden. Det beror ju på någonting. Ja. Så att, men det är, jag tycker det är bra gjort att bara komma tillbaks. Vi får se vad nästa säsong kan ge. De har ju, vad det gäller tränarna där, så har ju vår vän Ertman har ju slutat, och de har tagit in AJ-tränaren där tillsammans med Carl Lunden. Och det tror jag, vi hade ju honom som gäst här, Emil Fürsten. Han är nu ass i A-laget. En riktigt trevlig kille som engagerad och så vidare. Så att, men är han assisterande? Ja. Vem är Deko som är head coach? Ja. Yes. Right. Okej. Okay. Får du utveckla DK. Ja, det är Daniel Karlsson hette han väl från början, men nu heter han Carl Lunden. Ja. Ja. Jag kommer ihåg han som spelar, men jag vet inte hur han är som coach, ingen aning. Nej, men han verkar ha pondus i alla fall. Ja, jag spelade faktiskt med honom när jag spelade i Huddinge. Ja. Han var lagkapten i det laget, och jag vet inte heller mycket om honom som tränare, men han hade ju helt klart ledaregenskaper redan då, så att jag antar att han liksom har byggt vidare på det och är förmodligen en bra tränare. Ja, nej, men det var det. Ska vi säga någonting om Östras vårserie där? Vallentuna vann ju den klart.
Så att man fick spela play-in, men det var väl stopp direkt om jag inte missminner mig. Ja, precis. De åkte väl ut mot Piteå, tror jag. Va? Mm. De gjorde en ganska svag match i match 1 där på hemmaplan. Mm. Desto bättre match 2. Just det. Men Piteå var ju det bättre laget, ja, där. Men Vallentuna, de gjorde väl den resan som jag egentligen trodde att de skulle göra också. Det passade dem ganska bra. Mm. Eller passade, nu hade de väldigt mycket utmaningar med... Mm. Med corona, vilket många lag såklart har haft. Men de studsar ändå tillbaka och vinner den här vårserien ganska klart. Vilket gör att de landar väl in på en godkänd säsong ändå, skulle jag säga. Ja. Nyköping och Strömsbro. Där Strömsbro kanske många hade väntat sig lite mer av. Ja. Jag har lite dålig insyn där tyvärr. Men jag vet ju att de har ju jättebra spelare. Mm. Spetsen är i kanonen. Sen vet jag inte mycket... Det vart väl en ganska, vart ju tajt mellan tre lag i toppen där, va? Alltså Vallentuna, nu vart ju till slut ganska många poäng, men det var ju väl med en 3-4 omgångar kvar så var det ju supertajt där. Mm. Och sen vi lyckades faktiskt tippa rätt sen när det gäller vilka som hängde kvar där. Ja, vi är inte helt usla. Nej, det var väl det enda vi fick rätt på ju. Ja, vi tippar Wings och Segeltorp kvar, ja. Mm. Ja. Sollentuna och Hammarby, de har förpassats till Hockeytvåan och det ska bli intressant att följa dem. Jag vet inte, de håller på att pumpa upp lite, vad ska man säga? De försöker tagga upp det på hemsidan, säger jag. Och det tycker jag är vällovligt. Att man inte lägger... Vilka då, Hammarby? Ja. De, fighting spirit, det är bra. Ja, de försöker vara engagerat en ny sportchef som säger att de ska vara i toppen, de ska vara med i SHL om 10 år. Vi får väl se hur det går. Det... Om jag läste rätt nu, vill säga. Jag tror det var så. Men, och sen har de en ny marknadsansvarig som också är på gång där. Så att, ja, okej, ingen blir gladare än vi om Hammarby liksom vänder upp rätt sida. Det var det. Om de här serierna. Marie, vi hade kvalserien kvar att prata om. Och vad säger vi om den? Ja, det var väl där vi startade det här programmet med Troja då. Som vi var tidigt ute och sågade. Jag trodde ju på förhand att Nybro liksom skulle vara laget att slå. Mm. Och de började väl dessutom med att slå Mariestad med 9-1 eller vad det var. Så i min värld var ju de superfavoriter. Men sen var det ju ett getingbo och men så härligt som en kvalserie ska vara. Det var ju extremt små marginaler och super starkt av Troja att vinna den serien. Ja. Snacka om att liksom vinna när det betyder sista matchen. Nej, snacka om att vinna när det betyder som mest. Det är liksom superbra av dem. Och här måste man ju nämna Hudiksvall här, som gör en väldigt bra säsong och de slår Nybro och Mariestad i första matcherna och ta poäng utav Troja. Sen gick det väl sämre de sista matcherna. Jag tror nästan att tappa det var ett soppatorsk nästan. Men även om de gör bra matcher så trodde vi kanske att de skulle ta fler poäng där. Men Troja såg jäkligt starka ut och Nybro såg också starka ut, va? Så att, men de hade en ojämnhet där alltså, ändå som inte Troja hade. Var det rättvist? Är Troja rätta laget? Fantastiskt lag. Ja. Nej, men alltså de har ju ändå varit i Allsvenskan på 2000-talet 7 säsonger. Mm, de kanske är ett av de lagen som har någonting där att göra till och med. Ja, vi får se. När vi pratar om det här nu då, så börjar ju redan nu klubbarna och kolla på sina trupper och så vidare för en ny säsong. Och då är ju frågan, är det här kul att köra det här systemet som vi har kört nu år efter år? Det är inte helt lätt att följa med i om man inte är en hockeynörd, eller hur? Inte ens då är det lätt att följa med. Så att jag i min ensamhet i min lilla skrubb hemma har suttit och funderat på om vi inte skulle kunna göra någonting annat. Jag har en annan modell och då har jag gett den modellen till de här killarna.
Och då menar jag på att vi skulle göra en superliga i ettan. De bästa lagen får tillhöra superligan och de som inte är riktigt lika bra, de får göra upp i tre andra serier eventuellt. Och det här är inget, det här är bara ett tankeexperiment från min sida, och då skulle man ju kunna få bara bra matcher i princip. Om jag lägger det här i bild så ni får se hur jag menar. Och så att de bra lagen ligger i en serie och de reser land och rike runt. I och med att de här är så bra så tror jag att de kan få mycket sponsorer och bra tv-avtal. Så att det, de har råd att sitta och åka land och rike runt. De andra lagen vet jag inte riktigt hur man skulle göra, för att norrlagen blir ju väldigt, väldigt ensamma där uppe. Så att det måste bli några crossover-matcher där på något vis. Och då går det också åt mycket pengar. Så då tycker jag faktiskt att den här superligan ska skicka ner de pengarna som behövs. Precis som alla säger i alla tider, att det måste komma pengar uppifrån. Mm-hmm. Och nu har jag babblat om den här idén. Ja, framförallt du har tid att sitta och fundera på det här. Ja. Så alltså, ger oss den här i handen bara. Ja, och då vill jag ha era spontana intryck. Ja, herregud. Mm. Skulle det här kunna fungera överhuvudtaget? Ja, ingen aning, men det, den här bra serien blir ju lite, det blir dyr att spela i, alltså med resor och så vidare. Det blir ju mer som en proffsserie, det måste man ju, och jag menar söderlagen är ju inte långt ifrån att vara proffs, om jag förstår det. Så att frågan är om sponsorer och tv-avtal och grejer skulle räcka till för att hålla igång en sån här serie. Vad tror du, Niklas? Nej, men alltså först och främst så tror jag att det är både bra och välbehövligt att liksom utmana nuvarande upplägg. För att även om man landar i och har kvar det, då har man i alla fall utmanat det och liksom vridit och vändit lite. Mm. Så att det här ska du ju såklart skicka till viktigare personer än oss. Det är namnge en bara. Ja, precis. Nej, men jag menar, om vi leker med tanken att du får ihop allt med liksom, om man kallar det tråkiga, med det administrativa, ekonomi och så vidare, så är det klart att den här liksom superligan, det är klart att den ser väldigt intressant ut. Och jag tycker att de här, vi ska nog vara den som inte kallar det sämre, den näst bästa serien, den ser ju ganska lik ut som den gör idag, så jag tycker inte den ser ut att vara speciellt drabbad heller. Nej. Men det blir väl några lag som får åka lite längre än normalt kanske, men ändå så, det som är problemet är ju norrlagen. Ja. Alltså det är långt var du ska, det är bara Kiruna AIF och Kiruna IF som man är till sina matcher, men resten är ju jävligt långt alltså. Ja, men det blir också så här, det blir ju lite synd om, jag förstår ju såklart att vi måste ha med norrlagen, de är jätteviktiga, men att de är få kanske inte övriga hockey i Sverige ska behöva lida av. Nej. Så att där har du ju såklart en nöt att knäcka. Vad gör du i norra? Men jag tycker tänka andra lite till. Ja. Mm. Men alltså jag tycker att skulle det inte vara jävligt kul att testa liksom? För att vad har vi att förlora egentligen? Jag tror ju att de där lagen i Superligan kommer göra sig att de blir bättre. Och då är de ännu starkare utmanare till att gå upp. Och då naturligtvis måste det ju vara ett kval där minst två lag går upp alltså. Så att det blir lite spänning i det hela. Men själva grundseriespelet där tycker jag ju ska vara som i Allsvenskan eller SHL då, att det är typ åtta lag som går till slutspel. Och en annan, sen om det är 14 eller 16 lag i en sån här serie, det jag har jag inte funderat färdigt på. Jag tänker en uppsida med den här så kallade superligan är också att jag tror att det skulle öka chanserna att rekrytera unga, alltså bra spelare, den här toppen av liksom superelit som inte riktigt slår sig in i Allsvenskan eller SHL. De skulle vara, den här ligan skulle vara mer attraktiv för dem, och kanske liksom storlag som till och med SHL och Allsvenska lag skulle vara mer bekväma att skicka ner spelare i den här ligan. Jaha, nej men okej, okay. Jag blir inte helt sågad då på det här. Nej, absolut inte. Jag kan inte såga, för jag är ju Nej, du kom på något bättre, säger jag då. Nej, du får till och med, för mig får du till och med godkänt. Jag tycker att det ser intressant ut. Ja. Och som sagt, återigen, det viktiga är ju att man inte bara
har nuvarande upplägg år efter år bara för att. Utan in och utmana det, sen kanske de landar i att det ligger kvar, inte vet jag. Men jag tror alltså, det är viktigt att utmana. Precis, det vi har är väl kanske inte dåligt. Det är svårt att få till den med så många lag och hit och dit. Va? Men det är inte kul när det är så krångligt. Alltså, en utomstående, det tar tid att förstå det här upplägget med slutspel och play in och play ut och allt vad det är. Va? Ja. Så att, ja, vi får väl se. Ja, men då syr vi ihop det här tycker jag. Då syr vi ihop det här genom att prata flippar och floppar. Om vi börjar med spelarflippar, vad ser vi där? Niklas har bra koll. Ja, men jag tycker du har ju nämnt det tidigare då. Det var ju Liljengren tycker jag i Tyresö-Hanviken. Jag tycker han verkligen stod ut och liksom producerade. En ledare, verkligen. Ja, men verkligen. Ja. Och jag vet inte exakt hur många mål han gjorde nu, men jag tycker någonstans också med det är svårare också att göra mål än assist. Det är mycket andra assist och så i rullians. Så att göra så mycket mål är... Ja, det är den spelaren jag kommer att tänka på som stod ut i positiv bemärkelse. Har du någon? Nej, jag har ingen spelare sen som jag... Ja, men du nämnde tidigare någon kille som försvann i Huddinge. Svensson. Där, ja, Svensson. Ja, han var ju bra i de matcher vi hade förmånen att få se, så var ju bra. Han såg ut lite grann. Ja, det gjorde han. Ja, det gjorde han, absolut. Annars så skulle jag väl i och för sig återigen kunna säga att det är ingen spelare, men Dennis Hall. Ja. Får väl ge mer beröm. Ja. Godkänt. Mm. Absolut. Ja, han vart ju faktiskt hyllad som... coachen för hela serien. Just det, det blir han. Det får vi se om man kan få på sig någon hjälm efter det här. Han har väl vattenskalle kanske, jag vet inte. Nej, men det är han värd. Jättekul. Han måste ändå ha gjort någonting. Han fick ju verkligen fart på Forshaga. Och när han kom till Hudik, då gick de som tåget direkt också där. Sen dog det ut lite, men det är inte mycket att säga om. Ja, om vi ska titta på flippar och floppar lagklubbar, vad säger vi där? Nej, men jag var inne på en liten, det är ju egentligen ingen flopp, men det får ju bli någon form av semiflopp då. Och det säger jag ju liksom för att jag såklart är part i målet. Jag är ju liksom Huddingebo och har ju spelat i Huddinge och jag tycker någonstans att Huddinge... åker ut så pass tidigt och gjorde egentligen inga större avtryck i allättan heller. Jag har högre krav på Huddinge. Jag tycker att Huddinge ska verkligen liksom se över och så här bestämma sig. Liksom. De ska inte vara nöjda med den här säsongen. Sen kanske de inte hade ett superbra lag. De vart av med några bra spelare i viktiga lägen. Så det finns ju ett par anledningar. Men jag ser ju Huddinge som liksom en stormakt i Hockeyettan. Och då tycker jag liksom att nej, man får inte vara nöjd med att... Nej. Om vi backar bandet, hur gick det för dem? De vann grundserien. Grundserien var de ju jättebra i. Och sen så hamnade de ju i en väldigt tung period i Allettan. Och sen, många matcher på raken. Ja, exakt. Ja. 6-7 stycken. Ja, och det, jag menar, det kan ju hända alla lag. Men jag är mer ute efter själva liksom ambitionen att Huddinge för mig ska vara ett lag som... Alltså grundserien ska de vinna. Och de ska också liksom vara att aspirera på en kvalserieplats. Sen är det små marginaler. Så att jag är mer ute efter att... återigen, jag är lite part i målet här. Så var inte nöjda med den här säsongen. Jag tycker de ska göra det bättre. Ska de träna en dag till eller? Det finns det kompetenta personer som kan bedöma bättre än mig säkert. Så att, och återigen, det var inte så att de hade ett på pappret bättre lag. Men jag är ändå tillbaka till det att jag vill ju se Huddinge Allsvenskan. Och då kan man inte vara nöjd med att åka ut mot Östersund. Nej. Okej, har du någon flipp eller flopp, Micke? Nej, jag håller med föregående talare. Jag hade nog räknat med att Huddinge skulle gå lite längre. Sen Bayern åker ut, det måste väl ändå vara en flopp. Ja. Tycker jag. Ja, absolut. Den stora floppen för mig, det är ändå Karlskrona som inte tog sig någonstans. Sen har man... Det är väl det är den stora floppen för mig helt enkelt. De hade väl också nästan lovat att de skulle vara bara ner och vända, men det gick ju inte. Det här är faktiskt bra lag i den här serien, så det går inte bara att köra över.
Jag ska inte dra ner stämningen för mycket, men man kan väl egentligen säga att hela säsongen är ju på ett sätt en liten flopp. Ja, det är såklart med rådande omständigheter, men med liksom de spelavbrott som har varit, ingen publik. Det är klart att det har varit en floppsäsong. Ja, men lite så är det ju. Jag menar, vi på något sätt så vart vi drabbade där, vi kunde ju inte ens tippa ordentligt. En sån här säsong till, då är nästan så att jag tappar intresset, alltså, jag ska vara helt ärlig. Så illa är det. Nej, men nu lättas det ju upp på många håll, så att vi hoppas. En del har till och med gått och vaccinerat sig, så att det ska väl till nästa säsong är det glömt med det här. Vi får hoppas verkligen. Ja, men vad säger ni? Är vi nöjda med det här nu då? Ja, vi är nöjda. Ja, och jag tycker faktiskt att vi säger hej då till publiken och vinkar. Hej då, vi syns nästa gång.